Vi har nu haft 15 grupper på Karlshamns Golfklubb som har genomgått lite medlemsträngar under våren. Och jag tänkte sammanfatta lite grann här nu vad vi har gjort någonting. Och det är så att jag är väldigt, väldigt tydlig med greppet. Och greppet ska ni sätta i fingrarna, rotera över den övre handen så att ni får ett V pekande mot höger axel här uppe. Och sen kopplar ni ihop greppet under, överlappat eller låser. Men se till att ni får samma parallella V upp mot höger axel. Vi har pratat väldigt mycket om en centrering. Det säger då att överkropp och underkropp sitter i samma linje hela vägen upp. Fotbredden, höftbredd, axelbredd. Och att ni ser till att ni får en fällning framåt som gör att ni kan sortera höfter och axlar ifrån varandra. Det här är när vi pratar grunder. Grepp, uppställningen, bollplacering då i centreringen och en stabil grund och balans. Och när ni avslutar slaget så ser ni till att ni får hela vägen upp och en bra balans i avslutningen. När vi sen går till våra chippar så vill jag att ni håller lite grann längre ner. Ni har en bollplacering återigen i mitten. Och ni är smalare mellan fötterna, ungefär ett klubblad mellan hälar och hälarna. Och ungefär tre klubblad mellan era tår. 60-40 i balansen med front på den vänstra foten. Se till att ni har alltså då också en bra linje mellan ert klubbskaft och era armar och axlar. Så det blir en pendlande rörelse. Tillbaka, igenom och fram. Se till att ni jobbar med kanten ner mot bollen. När det sen gäller era pitchar, grepp upp lite grann med mitt på greppet. Samma centrering, mitt i, lite bredare mellan fötterna. Två och sen då fyra mellan era tår. Vikten, 60-40. Och så jobbar ni mer uppåt, mer handleder. För att kunna möta bollen brantare neråt, igenom, fram och igenom. Håll fortfarande kvar er balans, hela vägen ut. När det gäller bunkerslag så vill jag att ni får in lite grann mer av sulan. Det säger då att när ni ställer upp så kan ni öppna klubban lite grann. Ytterligare, lite grann bredare med fötterna. Bollen placeras lite grann mer mot den vänstra hälen, vilket gör då att i lägsta punkten så bunker kommer till att vara sand. Jobba på samma sätt som ni gör med era pitcha, 60-40 igenom. Och när ni sen kommer till det långa spelet, så ser vi till att vi har en bollplacering som är längre mot den vänstra foten igen. Eller den främre foten. Vilket också gör då att ni kommer ta bollen mer på uppvägen. Ta gärna lite grann mer vikt på den bakre foten. Ytterst 0%. Men se till att ni har en centrering som är lite grann bakom bollen. För att kunna ta den bollen mycket mer upp. Och när vi sen också prata om den absolut kanske då viktigaste klubban i vägen. Så har vi puttningen. Vi pratar i princip väldigt mycket längdkontroll. Men ni måste kunna läsa en grin. Ni måste kunna sikta. Ni måste kunna starta bollen rätt. Och framförallt också då längdkontroll. Tack alla som varit med på den här träningen under våren. Som sagt var 15 grupper. Och nästan så då 130 deltagare. Ha det bra.